heter Roda Abdalle och kom till Sverige för 8 år sedan som ensamkommande tjej. Jag är 24 år gammal och i detta program undersöker jag situationen för ensamkommande barn i Sverige. Redaktionen träffar Sara Mohammed, grundaren av Riksorganisationen mot hedersvåld. Själva asylskälen, asylrätten, tillhör till både tjejer, killar, män och kvinnor utan att tänka på vilket kön man har. Men utifrån verkligheten, utifrån omständigheterna för kvinnor i Afghanistan, kvinnor i andra länder också, borde socialtjänsten ta hänsyn till vilka konsekvenser flickor och kvinnor får om de återvändes till det gamla hemlandet som har könsdiskriminerande lag till exempel, som i Afghanistan som är kriminell om du inte tillåter din man att våldta dig bara för att du är gift med mannen, även när man vet att det är många flickor som har blivit bortgifta till mannen, blivit sålda till mannen vid 12-årsåldern kanske, 14-årsåldern, 15-årsåldern eller 13-årsåldern. Jag har själv suttit i rättssalen i det svenska samhället med en afghansk mamma som hade 2 barn blivit misshandlad. Berättade hon för rättssalen att jag blev såld till den här mannen av min pappa när vi var i Afghanistan. När jag var 13 år bara. Så det finns ju många olika exempel av hur flickor och kvinnors värdighet kränks dagligen av hederskulturen. Men också av lagar och regler som finns i landet. Och då kommer jag aldrig förstå hur Migrationsverket kan skicka hem en flicka som har rymt från misshandlade mannen och inte få ha en värdigt liv med frihet och bestämma själv. Ungefär 600 personer per år söker kontakt hos oss. Vad de söker för är personer som är asylsökande, som är rädd för att bli mördad i sitt gamla hemland. Det är flickor och pojkar som är rädda för att bli bortgifta mot sin vilja. Kanske barn, men kanske också 30-åringar. Det är pojkar som blir tvungna från sina egna familjer att kontrollera, trakassera, begränsa sina systrar eller kusiner i skolan där de inte vill göra det. Men att familjen sätter det kravet. Flickor och pojkar som är oroliga att om de åker till semester med familjen som är roligt att träffa sina släktingar. Men att de inte får komma tillbaka och bli bortgifta till sina kusiner i föräldrarnas födelseländer. För ibland flickan eller pojken är födda här. Men familjen, mamman och pappan är födda i ett annat land. Så det är olika begränsningar som de har och då tar de kontakt med oss eller tar de kontakt med kuratorn i skolan och kuratorn ringer oss eller kanske kommer hit för att få vägledning hur man ska börja. Det vanligaste missuppfattningen runt omkring hederskulturen är att man tror att i olika länder finns bara en kultur, att det finns bara hederskulturen. I mitt gamla hemland finns gästvänlighetskulturen, matkulturen, generositetskulturen, hjälpkulturen, naturkulturen som jag är väldigt, väldigt stolt över. Men det är hederskulturen som drabbat mitt liv en gång i tiden och drabbar fortfarande miljontals flickor och kvinnors liv. Och det är den som vi måste bekämpa. En annan missuppfattning är att var och en person som kommer från Afghanistan eller Iran eller Irak eller Syrien, olika länder som hederskulturen råder, att alla måste vara hedersförtryckare. Det stämmer inte. Det finns en fantastisk progressiv rörelse både bland män och kvinnor som har kämpat för mer jämställdhet mot hederskulturen, för mer demokrati. Men de omständigheterna som finns i det svenska samhället för att driva olika politiska frågor finns inte
i våra gamla hemländer. Det är länder som är drabbade av diktaturer. Det är länder som är drabbade av religiös makt. Det är länder som är drabbade av krig till exempel, katastrofer. Så att man har inte de omständigheterna som vi har i det svenska samhället. Jag önskar att politiker skulle sätta sig mer in i vad hederskulturen innebär. Vad mekanismer bakom hederskulturen är som upprätthåller hedersnormer och värderingar. Och var fantastiska röster bland folk som kommer från olika etniska grupper från olika länder har för mer jämställdhet bidragit till i gamla hemlandet men har varit tvungna att lämna landet och kan bidra i det svenska samhället i ett fantastiskt gemensamt mer jämställdhet och mer demokrati av goda krafter som är inte bara svenskar eller inte bara kurder utan tillsammans alla olika nationaliteter.